Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi prata om solskydd. Det mest efterfrågade ämnet på den här jorden vid den här tiden av året. Och det är alltid lika roligt, ni vet att jag älskar att testa solskydd. Och den här videon är ju i inget mindre än betalt reklamsamarbete tillsammans med världens bästa Lyko. Vid det här laget så vet ni redan att Lyko är en av mina absoluta favoritställen att handla smink och skönhet på nätet. Och den här videon är alltså sponsrad utav dem. Och idag så har vi bestämt tillsammans att vi ska diskutera solskydd. Och ni vet att jag älskar solskydd. Och jag tycker inte bara att det är något av det roligaste att testa, utan också något av det svåraste att testa faktiskt. Och det är en enorm mängd solskydd där ute. Men framförallt så är ju solskydd enormt, enormt viktigt. Inte bara ur ett skönhetsperspektiv, alltså att vi håller huden, ni vet, snygg och fräsch och ung längre, utan givetvis ur ett hälsoperspektiv. Det finns ju otroligt många nackdelar med solen, och jag tror inte att ni behöver höra det här tjatet en gång till. Så jag är jätteglad när Lyko var så här: vill du prata solskydd, prata solskydd. På min Instagram idag så visar är också de tre bästa sättet att återapplicera solskydd under dagen. För det är ju precis vad vi behöver göra. På Lyko så har de hundratals, kanske till och med tusentals solskydd. Och jag har ju använt Lykos app väldigt mycket på senaste. Ni vet att jag älskar när företag som jag redan älskar gör handlingsappar, och de gör det bra. Det här är alltså Lykos egna app, här kan du handla precis som vanligt. Och den är verkligen fenomenalt bra. Och de har ju också ett jättebra poängsystem där man kan få poäng på allting som man handlar. Och därefter, vi ska se här om jag kan, nej förlåt, klicka på fel knapp. Därefter få då gratis produkter. Och då väljer man det utifrån sin poängstatus helt enkelt. Och I am very excited about it. Nu då i alla fall ska vi prata om solskydd. Och varför är solskydd så viktigt då? Jo, givetvis för att vi ska skydda vår hud. Det gäller alla människor, alla åldrar, alla hudtoner, alla hudtyper, alla typer. Och det finns någonting här för alla. Och Lyko har som sagt hundratals, kanske tusentals solskydd. Men jag har valt några av dem som jag har gillat mest från och med i år. Några gamla favoriter och några saker som jag aldrig kommer byta ut någonsin. Och vi kommer prata om alla kategorier av solskydd. Vi pratar till ansiktet, till kroppen, mousse, flytande, mistar, you name it. Och jag är väldigt taggad på att visa er de olika favoriterna och hur ni ska använda. Mängden är det absolut viktigaste som vi ska prata om när vi pratar om solskydd. Solskydd kan inte vara drygt. Oavsett vilken produkt det är, foundation, läppprodukt, renodlat solskydd, mousseform, så finns det alltså en mängd du behöver för att kunna få skyddet på flaskan. Så om vi tar till exempel Evi här som vi snart kommer prata om. Det här är ju en mousse, svårt att liksom mäta i mängd, flytande mängd. Så här till exempel ska man använda en golfboll i ansiktet och dekolletage. Och gör du det så har du så mycket skydd som flaskan liksom påstår. Och till ansiktet då, om du använder en sån här till exempel. Det här är en av mina mest älskade solskydd, det vet ni. Jag tror att den här vann årets solskydd för mig förra året, eller om det var två år sedan. Nej, det borde vara förra året. Men det här är i alla fall Vichys Capital Soleil UVH Daily. Och för att få SPF 50 som är här i, så räcker inte en eller två pump, utan vi snackar en halv tesked. Det är mycket mer än vad man tror. En halv tesked i hela ansiktet och dekolletage. Alternativt tre stycken långa fingrar. Och det är också för att det är ju ingen exakt siffra, utan det är för att vi enkelt ska kunna dosera våra solskydd. Man behöver alltså mycket, mycket mer än vad man tror. Och det som är också viktigt med solskydd är att även om du använder en sån här produkt då, som till exempel, det här vet ni ju också är en av mina kultfavoriter, jag har använt i tusen år. Det här är Cosutic från Dermasutic, och det är egentligen en dagkräm med solskydd i. Och vill man komma åt SPF 50 den här, så behöver du alltså de där tre fingrarna eller en halv tesked. Tar du bara en pump eller två, så kommer du få en bråkdel utav skyddet. Och det är det som jag kan säga är allra allra viktigast som ni ska ta er med när vi pratar om solskydd, att ni använder korrekt mängd. Och läxa nummer två är ju då det som jag pratade om på min Instagram idag, att återapplicera smink. Du behöver alltså återapplicera smink ungefär varannan timme som du är i solen, och eller när du har badat slash svettats väldigt väldigt mycket, för att solskyddet rinner av. Och det här känns ju då, tycker ni,
som wow, det är mycket och jävla vad solskyddet kommer gå åt. Men det är helt enkelt vad som krävs för att vi ska skydda våran hud mot både UVA och UVB strålar. Så det är superviktigt att ta med sig. Ni vet också att det finns andra sätt att skydda sig mot solen. Löst sittande kläder, hattar, kepsar. Sitt i skuggan. Givetvis så kommer en del UV-strålar ändå, även om du sitter i skuggan. Men om du inte känner eller kan eller vill återapplicera så mycket, sitt i solen väldigt väldigt sparingly. Alltså du ska inte sitta och steka om du vill ta hand om din hud, vilket är superviktigt. Ni får inte glömma bort att hudcancer är en av de vanligaste formerna av hudcancer. Och det är mycket, mycket mer dödligt än vad man tror. Så jag vill bara att ni ska ta med det. Men nu ska vi alltså prata om en hel del bra solskydd. Och jag har någonting i varje kategori. I am very excited. Och då menar jag varje kategori till ansiktet eller till kroppen. För jag har tagit med det. Och vi kanske ska köra egentligen dunderprodukten som jag inte kan leva utan. Vi har redan varit och nibblat på den. Det är ifrån märket Evy. Och de har egentligen, jag ska lära er lite nu. Det här är SPF 30, för det är den som jag hade öppen nu, för jag har använt den här i vår. Och det här är SPF 15. Och vad är skillnaden då på den här som är brun och den som är blå? För Evy har ju då flera stycken olika varianter på solskydd. Deras solskydd är 30 och 50. Jag kan också säga att bli inte rädda av folk använder 30 och inte SPF 50. Det är otroligt lite skillnad på SPF 30 och 50. Och bli liksom inte rädda för det. Använder ni 30 på rätt sätt, rätt mängd etc, då får ni ett väldigt väldigt fint skydd. Men givetvis, SPF 50 är ju bara lite lite till. Hur som helst då, det enklaste sättet då som man kan säga med Evy, alltså vad preferensen och skillnaden är, det är att de blåa solskydden är vattenresistenta eller vattentäta, very water resistant. Och det här är den som vi brukar med oss när vi åker på faktiska bad semestrar eller badturer liksom. Och den som jag definitivt använder mest under en sommar. Medan den här är mer återfuktande och mer, vad ska man säga, hudvårdig än vad de blåa är, tycker jag. Konsistensen är ungefär densamma. Jag upplever att den blåa gör mindre ont i ögonen på majoriteten. Jag har inte problem med att jag får ont i ögonen på någon av de här, men jag upplever när jag hör kommentarer att den blåa ger mindre ont i ögonen, men den är också kladdigare på huden. Och som ni ser då i konsistensen, det här är ju väl ungefär någonting som jag hade använt i mitt ansikte. Och lättaste sättet att applicera den här tycker jag är faktiskt att massera ut den i handen så här och applicera i ansiktet. Och nu har jag smink på mig. Jag ska visa som sagt på min Instagram idag hur man återapplicerar. Jag kommer inte kunna kladda så här mycket med alla solskydden. Men det jag kan säga är, jag masserar in de här. Det är aldrig för sent. Eller alltså, det är aldrig för, man kan aldrig ha för mycket solskydd liksom. Så på lite på mina händer. Jag älskar Evy för att de är otroligt dryga. På grund av flaskan så blir de heller typ mer eller mindre aldrig är dåliga. De har ju ett bäst före datum, men eftersom det inte kommer in någon luft och därmed inga bakterier och ingen utsättning för dem, så blir de typ aldrig dåliga. Så de här kan ni använda mer eller mindre tills de är slut. Och jag gillar Evy solskydd kanske allra mest på hela marknaden. Det är bra pris, de är dryga, de funkar perfekt både på barn och vuxna. Lätt att applicera, lätta under smink, alla bra grejer med Evy. Och ärligt talat, ett renodlat solskydd som bara är här för att skydda oss, då tycker jag typ att Evy är ganska svårslaget, om jag ska säga. Och då har jag en hel del favoriter i den här lilla lådan framför mig. Men Evy är definitivt svårslaget. Så det tycker jag definitivt att ni ska kika in på hos Lyko om ni är efter ett bra solskydd. Men det är alltså också en produkt, då ska jag säga, som funkar. Just de här är gjorda för ansiktet, eller vad man ska säga. Det finns också större sån här, eller jag vet förresten inte om de är gjorda för ansiktet, men jag vet att de skyddar, alltså de, vad ska man säga, marknadsförs väldigt mycket till ansiktet, men de går alldeles utmärkt också på kroppen. Jag brukar dock köpa den som är lite större, som är för kids. Det är gul text till kroppen för att den är lite större. Det är liksom lite mer värde för kronan liksom. Men de funkar jättebra. Låt oss bara dra igenom kroppen. Det finns då, när det kommer till kroppen, så tycker jag att det finns två typer av solskydd. Sådana som ska kännas så lite som möjligt och sådana som också ska vara återfuktande. Och jag är, som ni vet, väldigt torr. Men jag har hittat två favoriter som funkar oavsett hur svettig och klibbig jag är, och som sjunker in fint och inte torkar ut huden så himla mycket. Och det är två stycken i lite olika prisklasser. För det första så har Nivea, det här är, den här är ny för i år, den här är inte ny för i år. Det här är Nivea Sun, deras Protect och Moisture Ultra. För det första så är den
vattenresistent. Jag har använt den här nu några veckor kanske, och den är verkligen vattenresistent. Jag är en väldigt svettig person och den har inte runnit någonting. Den lämnar inga typer av fläckar på kläder och sånt, trots att jag har på hela kroppen och sen slänger på mig kläder och så, vilket jag verkligen har tyckt om. Och den här har väldigt, väldigt, väldigt bra pris tycker jag. Så jag gillar den här jättemycket. Och det står också att den är både 48 timmars moisture och sweat resistant. Jag kan inte riktigt svara på sådana claims, ni vet, när jag rekommenderar saker, men den har hållit upp svinfint när jag är svettig. Och den har verkligen återfuktat min hud utan att typ, vad ska man säga, vara för fet, om ni förstår vad jag menar. Så jag gillar den här supermycket. Jag tror definitivt att det här är den, det solskyddet som jag kommer köpa hem i bulk nu och bara, ni vet, dundra på hela sommaren. Men den andra, de har ändrat förpackningarna lite och så, men det här är ingen, vad ska man säga, den här känns precis som deras tidigare. Men det här är alltså deras mjölk, eller vad man ska säga, SPF 50 mjölk. Och jag älskar allting med det här solskyddet. Förpackningen är kanske en, vad ska man säga, förpackningen är typ en 7 av 10, inte perfekt. Jag gillar ju då Niveas förpackning lite bättre, för att det är väldigt svårt att få ut det sista ur de här tuberna. Om man bara kan komma över det, det som jag och Fredrik har gjort, det är bara att klippa upp dem och skopa ur det sista. Ofta så är det liksom bara kanske en dags användning kvar, och då kan den liksom, jag bara brukar klippa upp den, skrapa ur och sen sätter jag på liksom toppen uppe på, så kan jag gräva med handen. Jag tyckte att det funkar alldeles utmärkt. Det är inte en avtändning för mig, men kanske för någon av er, och då kan ni testa Nivea istället. Men jag älskar den här från Vichy, och jag tycker generellt att Vichy gör otroligt bra solskydd. Det finns två stycken märken som jag alltid har använt väldigt mycket när det kommer till solskydd, och det är La Roche-Posay och det är Vichy. Jag tycker att de gör väldigt bra solskydd. Den stora skillnaden där för övrigt mellan de två märkena är att Vichy ofta har lite doft och La Roche-Posay är ofta doftfria. Inte alltid, ni får läsa på de olika. Och som sagt, både La Roche-Posay och Vichy finns ju på Lyko och är fantastiskt bra. Jag har faktiskt inte tagit med, ni vet ju redan att jag älskar fluiden ifrån La Roche-Posay. Det har ju varit min favorit i väldigt, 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 väldigt många år. Men jag måste säga att jag kanske har några nya favoriter som jag använder lite mer just nu. Med det sagt så gör ju de fantastiska solskydd, och det är Vichy, eller det gör Vichy också, svinbra. Så det här har blivit, de här tre egentligen kan man väl säga är mina ride or die. Jag tycker dock inte att Vichy är så, alltså jag vet inte ens om de claimar det, men den är, jo det står att den är water resistant. Jag vet inte om jag tycker att den är lika water resistant som Evi eller Nivean, men funkar väldigt bra oavsett. Och sen då, det finns en kategori, ja vi ska köra ansiktet här nu. Jo, vi kör vanliga solskydd. Det finns enorma mängder solskydd, och ni vet också att det finns enorma mängder solskydd som jag tycker om. Och det är jättesvårt att ta med bara några stycken. Jag har ju börjat min solskyddsserie på Instagram, en del av de här kommer ni se om ett litet tag. Jag har liksom förfilmat och planerat och så för att göra en lång solskyddsserie. Så en del kanske ni inte har sett de riktiga recensionerna på än, och en del har ni det, absolut. Men det finns en del solskydd som sticker ut för mig, både som är nya och som är gamla. Och för det första så kan vi prata om den här första babyn som jag pratade om tidigare. Det här är ett av mina mest älskade solskydd till ansiktet. Det är en väldigt återfuktande men väldigt tunn och lätt solskydd ifrån Vichy. Lämnar inget typ av white cast. Jag kan säga det nu också om jag inte nämner det senare, att ingen utav solskydden som jag använder här lämnar ett white cast, alltså en vit hinna på huden som liksom kanske inte är så supersnygg, varken på min hudton eller en mörkare hudton framförallt. Jag har testat de här väldigt mycket och jag upplever ingen typ av white cast på någon. Och då har jag testat som sagt på betydligt mörkare hudtoner än mig. Så att jag säger det nu, så har jag det sagt. Men det här är i alla fall ett supertrevligt solskydd. Jag älskar pumpen. Det gör att det är lätt att dosera och sådär. Supertrevlig formula, väldigt återfuktande, väldigt, ja, den här är supertrevlig och väldigt, väldigt bra pris. Sen så har jag faktiskt två stycken ifrån Garnier, och de, alltså de har ägt solskyddshimlen det här senaste typ kanske 2 eller 3 åren. De har släppt två stycken, nej jag tror att de kanske har släppt 3 stycken solskydd i år. De här kommer komma som recensioner på min Instagram snart, men det här är två fantastiska solskydd. Ett, den här som heter då Sensitive Advanced Serum, alltså
Den här är så stor, jag älskar det. Den är, jag vill bara kolla hur många. Det är 125 ml. Det är så här solskydden borde alltid se ut till ansiktet, för att så att vi använder en tillräckligt stor mängd och inte snålar. Och den här är så bra. Den är fullspäckad med ceramider och andra gosiga saker som återfuktar jättefint. En utav få solskydd som jag har testat hittills i år som jag inte känner att jag måste ha en dagkräm under. Ibland, ni vet, så är jag lite lat, lite så här snabb, vill bara smacka på och dra liksom. Och då har den här varit perfekt, för den funkar superfint, återfuktar jättebra, har fullspäckad med ceramider och är så trevlig. Och det här är deras ett av deras andra solskyddssläpp i år, och det är Invisible Serum Super UV. Jag tror att de flesta av er såg när vi pratade om Garniers Fluid förra året, och det här är liksom som en ännu bättre variant. Jag vet inte om jag gillar flaskan bättre, men konsistensen är lite tjockare, men lika tunn, ser ni, och lätt att jobba in. Det bara säger slurp. Sitter fantastiskt fint under smink. Det enda jag skulle klaga på är kanske att den är en glasflaska, för den är ganska tung, vilket gör att jag skulle dra mig lite från att slänga den i en handväska liksom. Med det sagt så går den att skruva, nu är jag helt kladdig. Den går att skruva av, vilket betyder att man kan fylla på den. Så vilket jag tycker om i och för sig. Men båda de här solskydden är fantastiska, och jag tycker framförallt att de har lyckats så bra med att göra vårdande och snälla solskydd som inte gör ont i ögonen. Det har jag upplevt att en del från Garnier har gjort tidigare. 0% ont i ögonen, inte på mina eksem, inte i ögonen. Ljuvliga. Ingen utav dem har doft, däremot så doftar de ju klassiska solskyddet liksom. Ljuvliga solskydd, och Garnier ska verkligen ha en klapp på axeln, 'cause they did that, och de gjorde det bra. Älskar förpackningen. 10 utav 10. Jag har två stycken till. Traditionella, vanliga solskydd. Alltså till ansiktet, chop chop, alla passar bra under smink, alla passar bra på olika sätt. Och den som ni vet har varit min favorit, ni ser, jag har till och med två här. En som står här vid mitt sminkbord när jag sminkar mig varje dag, och en som brukar vara uppe, men jag tog med den ner när jag samlade ihop mina solskydd. Och det här är alltså L'Oreal's Revitalift Clinical Daily UVA Fluid. Och det här, hörni, nej men alltså, okej. Alltså det här, det här är precis lika bra som La Roche-Posay's Fluid brukade vara innan de formulerade om den. Älskar den nya varianten, men det är någonting med den gamla varianten som just, it just hits different. Och det här är Revitalift, ser ni vad lätt den här är? Om ni har en oljig hudtyp, om ni har en hej, jag klarar inte av den tjocka typen av solskydd, då är det här solskyddet för er. Den har också fullspäckat med vitamin C, vilket boostar, vitamin C i solen är jättebra för det boostar ditt solskydd. Och den här är bara ljuvlig. En av de första solskydden som jag började testa när det fortfarande var typ nästan snö ute i år. Och jag vet inte, alltså jag är redan på typ flaskan. Det här kanske är den tredje som snart är typ, ja, den är snart slut. Älskar denna, och den är också supertrevlig att snabbt smacka på, typ som över makeup, vilket jag visar sen på min Instagram som sagt. Absolut ljuvlig. Och en sista, oj oj oj, snälla lilla Revitalift, en sista favorit. Jag ska bara se om jag kan, ni vet det här med att jag bygger berg framför mig. Ett utav de sista solskydden som vi inte ska liksom sleep on, och jag är så glad att kunna säga att Lyko har fått in jättemycket härliga K-beauty märken bland annat mitt absoluta, eller ett av mina absoluta favorit hudvårdsmärken, och det är Dr. Chiracle. Det är ett koreanskt märke, och de släppte 4, undrar om de släppte 3 nya solskydd och liksom ny förpackning på en, så 4 men 3 i förra året kanske. Och den här är unik på så många sätt. För det första så luktar den här minst solskydd av alla de jag har här framme. Den luktar fortfarande solskydd, men det är absolut minst. Och den här är också så extremt, det såg ut som någonting helt annat. Men den är extremt tunn, den är också helt genomskin, och den har den här, ja men ni vet, ni som har testat koreanska solskydd, ni vet. Alltså den här är så jädrans fin, en av de bästa solskydden som jag har testat på många många år, och jag använde den så mycket förra året, och den är återfuktande och härlig, passar på alla, den har jättemycket så här pantenol och andra saker som verkligen återfuktar på djupet, och den är absolut ljuvlig. Den här är lite dyrare än till exempel Revitaliften eller Garnier grejen, och där får man ju välja lite vad man tycker, men om man stör sig mycket på doft eller man upplever att man absolut inte vill ha någon av de här tjockare, men att till exempel, gud vad ställde jag nu då?
Om man upplever att till exempel en sån här lite tjockare, väldigt återfuktande solskydd är lite för mycket, eller ett sånt här solskydd som är väldigt tunt torkar ut din hud lite, för det kan ett väldigt tunt solskydd göra. Jag har inte upplevt det, men jag återfuktar också min hud otroligt bra i samband med applikation. Men om man är lite, du vet, så här, man vill bara att det ska funka, då är det här en jättebra alternativ, för den är väldigt återfuktande, väldigt lätt och väldigt, väldigt fin på huden. Jag insåg nu att jag borde ha tagit med SPF för läpparna. Det har inte jag planerat med Lyko, så det kommer inte jag göra. Men det jag kan säga är att min favorit är Bondi Sands. Deras typ läppbalsam med SPF är absolut ljuvlig. Jag har flera stycken favoriter, men den är verkligen wow. Jag kanske gör en liten, ett litet klipp här framöver på min Instagram där jag pratar om mina favoritläppprodukter med solskydd. Men vill ni ha ett bra det och bli sur för att inte jag har det med, att jag ens tänkte, att jag inte tänkte på det, så är det definitivt Bondi Sands. Jag skulle kunna springa och hämta det, men det är liksom på andra sidan huset i min handväska. So I like that. Men jag har då några kategorier kvar. Bland annat så finns det ju då en produkt som jag pratade om tidigare. Det här är från ett av mina mest älskade märken, Dermaceutic, deras Cosutic. Och det här är en reparerande dagkräm med solskydd i. Och det här, dagkrämer med solskydd är inte min favorit. Jag vill ha dagkräm och solskydd, men den här är någonting helt annat. Det finns en anledning till varför det här är en kultprodukt. Jag var faktiskt väldigt, väldigt nyligen, som ni kanske har sett här på min YouTube-kanal, för jag vloggade därifrån i Frankrike med Dermaceutic och firade deras 20-årsjubileum. Och det var fantastiskt roligt att få chansen att följa med och få, alltså det var så mycket kurser och information, för att det var typ mer av en, alltså eventet var liksom för läkare och människor som jobbar med Dermaceutic. Och vi blev inbjudna för att vi älskar Dermaceutic så himla mycket, och det var otroligt mycket kunskap som jag tog med mig därifrån. Och det gör att jag älskar den här produkten ännu mer. Men ni vet redan att det här är en OG. Så vill ni ha en bra dagkräm med solskydd i, så finns det få produkter som Derma, eller som Cosutic från Dermaceutic. So you should look at that. En relativt ny produkt hos mig, som egentligen bara är ny i mitt badrum, men jag har hört om denna i år alltså. Det är ifrån märket Coola, som är relativt nytt för mig också. Alla deras produkter finns på Lyko givetvis. Det här är deras SPF 30 skalp och hårmist. Och jag har testat en hel del sätt, alltså jag bränner mig alltid i hårbotten. Om ni har följt mig på resevloggarna så vet ni att jag brukar ha en röd så här, trots att jag flyttar benen. Alltså jag kokar min hårbotten. Och den här har jag redan hunnit testa nu i vår en hel del, och jag älskar. Det här är deras Scalp och Hair Mist Sunscreen i SPF 30. Och för det första så luktar den här ljuvlish. Jag kan inte ens förklara. Den är så lätt att komma åt, för att den har den här, ni vet nästan lite, ni vet så här, tandkräms, nej, vänta. Ja, nu. Tandkräms, alltså ni vet, när man ska spruta i munnen. Ja, den luktar så gott. Och den här skyddar mitt hår utan att göra det till världens flottbomb. Alltså när man har solskydd så blir det tyvärr ofta väldigt, väldigt flötigt. Men den här är ljuvlig. En av de bästa produkterna inom den här kategorin som jag någonsin har träffat eller testat. Och då har jag testat en hel del för att jag har de här problemen. Så har ni som mig, ni ser ju hur vit jag är i min hårbotten i skillnad mot mitt ansikte. Fattar du, den där stackars skalpen får ju en skräck när den ser solen liksom. Och den här är absolut ljuvlig om ni vill ha en bra skalp och hårmist. Den här kommer bo i min handväska i sommar. Och apropå bo i min handväska i sommar, så har jag två produkter kvar och två kategorier. Det är nämligen stick. Och jag är inget, det vill jag verkligen säga, inget stickfan, solskyddsstickfan. För det första så vill jag säga att på varje område, jag ska visa nu här, på varje område som ni solskyddar så behöver ni alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 swipe på samma ställe för att få det solskyddet. Ungefär, nu är det, åh, det luktar så gott. Det är uppskattat för att få det solskyddet som ni, vad ska man säga, behöver. Men, vad använder jag då stick till? Jo, på de ställena som är extra utsatta. Till exempel vet ni att jag har haft eksem hela mitt liv, vilket betyder att jag har väldigt lätt att få, ni vet, den här mörka randen som en mustasch över läppen. För att jag har haft så mycket krämer och sånt, så min hud är så tunn runt här. Och det är samma sak runt ögonbrynet och här där jag har mina eksem som värst. Den här har jag alltid, så att jag kan dra, om jag inte har till exempel solskyddsfaktor till läpparna, så drar jag liksom på läppstiftet, eller alltså på läpparna. Men också där, eller om jag känner att näsan är lite väl, ni vet,
den sticker ut lite väl mycket från huvudet, som det funkar ni vet. Så kan jag liksom dra lite extra där och så. Och min, en av mina favoriter, och jag fick den här när jag var på Cosmoprof i Bologna. Så fick jag den här typ i vad ska man säga, deras monter. Så inte från svenska Comfort Zone liksom. Men det här är alltså Comfort Zone Sun Soul Stick i SPF 50. Och jag älskar den här. Jag köpte just den här, är ny. Den andra har jag uppe i min handväska. Jag beställde en ny till samarbetet här. Men alltså den är så trevlig. Och den luktar typ vanilj. Eller du vet såhär, den är definitivt doftsatt. Men den doftar inte tvär mycket solskydd. Och det står också att, den, alltså att den ska, den är för sensitive areas sunstick. Och jag älskar den då på såna här ställen, du vet, där man vet att man får pigmenteringar eller du vet så här extra utsatta, så svinbra att ha. Perfekt också om ni har kids och bara känner så här shit vad de bränner näsan nu. Då kan man liksom släpa på lite. Och det sista och vanligaste frågan, och det här är nog min favorit just nu tror jag. Den här är, det här är en mist, alltså en det här är inget mindre än La Roche-Posay. Och det här är deras nya variant. De har en sen tidigare som jag hade planerat egentligen att ha med. Men sista två veckorna så har jag varit besatt utav den här. Så jag tänkte, fuck it, ni kommer också gilla den. Det här är La Roche-Posay, deras Anthelios, som är deras solskyddsserie. SPF 50 Invisible Easy Application på solskydd. Det här är alltså en face mist med fullt solskydd. Och här är det viktigt att tänka på mängden. Inte så här lite, utan 8-10 sekunder, ni vet, ordentligt, relativt nära ansiktet så att allt inte bara flyger iväg. Perfekt om ni inte vill ta åt er någon av de råden som jag pratade om i min Instagram idag. Alltså hur man återapplicerar. Vattenfast, sitter jättefint över smink. Och till skillnad från vad ska man säga, den gamla varianten som de har haft eller så, så är den här inte alls lika glansig eller flötig som den gamla. Ljuvlig uppe på smink, verkligen ljuvlig. Ni vet också, tyvärr har inte jag någon sån här, det skulle jag också tagit med såklart. Garnier har ju en mist som är absolut ljuvlig också, 10 av 10. Men den är betydligt fetare än vad La Roche-Posay's Anthelios är. Så ja, den kan ni ta med. Och det är alla solskyddstipsen som jag har till er idag. Jag hoppas verkligen att ni har gillat det här lilla solskyddstipset. Behöver ni hjälp att hitta rätt typ av solskydd och så vidare, skriv bara en kommentar eller kika in på min Instagram. För det kommer komma mycket, mycket mer bra tips där. Tack Lyko så jättemycket för att jag fick prata om solskydd idag. Jag älskar det. Och jag vill bara säga ett litet genuint tips här som jag hoppas att Lyko är okej att jag ger trots att vi pratar solskydd. Jag såg när jag beställde en del påfyllning, en del av mina flaskor såg nämligen bra slitna ut, att Sol de Janeiro har de jättebra pris på just nu. Och jag vet att ni precis som jag är så många som älskar märket, så att jag tänkte att ni kunde kika in där och titta. Mistarna är ju somriga drömmar, och krämerna till kroppen är ju några av mina mest älskade krämer någonsin. Kan också verkligen rekommendera duschgelarna. Ho! De är sjuka och de doftar så gott och de är så rika och de är så härliga. Och jag kunde inte låta bli och smita in det här lilla tipset. Men kika in hos Lyko och använd deras app, den är så himla smidig verkligen. Och sen som sagt, har ni några frågor om solskydd och så vidare, ställ dem här gärna, för jag ska göra mitt absolut bästa för att svara på dem. Och så får jag tacka för att du kikade på hela den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så hörs vi igen snart.